Såja. Vi mår så jävla bra. Nu vill vi vara Pattaya. Nu vill vi vara Pattaya och fira det här. Det känns helt fantastiskt kul alltså. Vi är så glada. Jag ser på ett glädjerop. Va? Ett glädjerop. Ja! Jag försökte rikta in den rätt ner i micken. Men det känns fantastiskt kul. Har det värt allt slit? Det är värt varenda sekund av allt slit. Vad kommer ni att sakna mest? Ja, det blir ju det där att man har kontinuerligt, man har någonting att gå till varje dag, för mig i alla fall. Och fan, Johanna, vi har ju varit hängt med varandra i 4 månader. Det kommer bli jättetomt så här. Och jag kommer sakna dig. Ja, vad är det bästa med Marcus, Johanna? Han är en sån fantastisk person och jag har fått min bästa kompis. Oh. Mycket kärlek. Det känns verkligen som att vi måste, det är så fantastiskt. Vi kommer hålla kontakten och hänga och åka skridskor och hänga. Det kommer bli svingrym. Nu super vi! Varmt välkomna hit och grattis. Tack så mycket. Ni får vila en liten sekund till, vi ska titta hur det såg ut. Grymt. Ja, så glada var ni igår. Ja. Ni är lite slitna idag. Ja, det var mycket jordnötter igår. Ja, efter finalen. Men det var fantastiskt roligt. Ja, men det kan jag tänka mig. Berätta om den här resan. Ja, det var så intressant. I mitten av augusti så träffades vi första gången. Mm. Ute i Gustavsbergen i ishall där ute. Och så började vi träna. Och sen har det varit en jag har kört extremt mycket under 16 veckor. Mm. Nästan varje dag. Vi har haft några dagar ledigt så där, men det är så, själv är jag helt begeistrad över hur inne jag blev i det så här. Mm. Vi träffades ju faktiskt precis innan du skulle, av en helt annan anledning i programmet. Ja. Innan du skulle sätta igång med det här. Och ja. Du var ju riktigt peppad och verkligen så fram emot det. Ja, verkligen. Så du laddade ju upp redan innan. Jo, jag var så där. Men samtidigt var det som så här tagen av att det var, nu när vi hade första mål liksom att ta sig igenom första programmet. Och kände så där att, ja men okej, okay, nu går vi in, nu satsar vi. Och sen var allt annat en ren bonus så här. Och så tog vi oss så där långt. Och vi har tagit oss hela vägen. Ja. Det är helt... Ni klarade första programmet rätt bra. Ni klarade det faktiskt ända fram till nu. Ska vi kolla lite hur det såg ut när ni tränade precis i början? Inför det första programmet. Det är så här höll ni på. Pang, rakt in i sargen. För mycket hockey över den där killen. Ont. Ja. Ont. Ont. Det här är så roligt. Oj! Så lite grann. Ja, grillarna var ju riktigt. Och det är bara 16 veckor sedan. Oh. Är inte det fascinerande ändå, vad mycket som har hänt under den här tiden? Det är helt fantastiskt. Jag tycker vi kan kika lite från det här, tycker jag vi ska gå på bilder på de avancerade stunten som vi gav er på igår. Det här kan jag säga uppskattade mina barn väldigt mycket. Titta, de har stolar på isen. Väldigt roligt. Ja, vad kul. Ja, det var riktigt roligt. Och jag bara satt och tänkte på, undrar om de har så här små grejer under stolarna för att de ska flyga på sig. Nej, vi har inte det. Kolla! Det där är ju så coolt! Här måste det här är helt extremt roligt. Här gav ni hjärnet, eller hur? Ja. Ingenting att förlora. Nej, det var toksatt. Vad herregud. Men en sak som jag undrar över, som jag tror att många undrar över, vi har ju fått se det här. Ja. Vi har ju fått se tv-versionen av ert slit. Lite snyggt ihopklippt och sådär.
Hur ser verkligheten ut bakom kamerorna? Ja, alltså det är ju riktigt slit. Alltså man får ju, alltså man, ja, jag vet inte. Det ni kan inte sluta titta på er själv. Nej, men det var så, man fick ett, alltså det var som så, man har ju, vi har ju kört så många, det har blivit verkligen mycket alltså. Som nu ju senast sista veckan och nu fixar. För jag är inte så van att ta koreografi annars. Man, när jag spelar och när jag sjunger så, här, så har man en, man lämnar öppet så här. Men här var det så här, man ska rikta in allt i så här. Man, ja, precis hur vi ska göra. Varenda sekund är liksom inplanerad. Och det var extremt mycket att träna in så här. Och sista veckan var det jättemycket med att det var tre program så här, nästan 4 minuter. Och 4 minuter är ett fullångt riktigt program i så här, i vanlig konståkning. Så här. Och det är jättemycket att göra. Så det är det man inser. Så, här. Så det är 4-5 timmar om dagen tränar vi ju. Och lära sig det på en vecka, det är ju... Ja. Men det är fantastiskt. Vad som är, alltså jag läste i tidningen igår tror jag att just isdans, konståkning har ju naturligtvis ökat då enormt i popularitet efter den här hösten. Shit. Ballt. Mm. Ja, det är roligt. Ja. för konståkningen är det fantastiskt roligt. Men vad betyder det här? Jag vet, du fortsätter väl med din, du gläds väl åt den här segern och fortsätter med din musikkarriär. Ja, precis. Vi pratade ju om det tidigare. Ja. Vad händer med dig nu efter det här? Jag kommer säkert jobba som tränare, tror jag. Det skulle vara jättekul. Mm. Ja, det... Och hoppas på en säsong till? Absolut. Skulle du orka det? Ja, det skulle jag absolut göra. Mm. Men jag vill åka med Marcus sen och det blir Nej, nu får han lägga ner alla de här tävlingsprogrammen som han går och vinner. Nu får du göra något annat så alla andra får en chans också. Ja, precis.